Hallå där! Ner på och äta nu! Hej på dig! Praise the Lord! Ja, just nu befinner vi oss i Jerusalem, Herrens stad, landet som är gett till Herren för evigt. Landet som är omstritt i hela vår värld, men är fantastiskt. Vi befinner oss i en grupp från Sverige här. Och vi har Gud har lagt på våra hjärtan om att ställa oss i gapet som förebedjare för Israel. Så det är ingen turistgrupp, vi har kommit hit för att ställa oss i gapet för en böneplats. Och vi befinner oss just nu på ett bönecentrum i Jerusalem. Där Lars och Vivica Grip har en plats där, och det är en skandinavisk bönecenter som många från Skandinavien kommer hit och beder. Och det är ett ord som jag vill läsa just nu i Sefania 2. Då står: innan Herrens dag kommer, då kallar folket och sök Herren, alla nu ödmjuka i landet. Ni som gör vad han befaller, sök rättfärdighet, sök ödmjukhet. Kanske ni blir beskyddade på Herrens vredesdag. Herren kallar idag bedjare in för Jerusalem. Och jag ville faktiskt inte ha en man, Bengt Berggren, ifrån norra delen av Sverige. Han har varit med på många böneresor över Israel. Hur ser du, Bengt, på detta om förbön för Israel? Ja, det är något det som man drabbas av. Det är en kallelse man får av Gud att stå i gapet och be för landet och folket. Det är så att profeterna fick en kallelse att stå i gapet för sitt folk. Och Israel kommer ju en dag att upprättas i enlighet med Guds ord, och därför så har vi fått en uppgift att hålla fram vad Guds ord säger. Jag brukar ta det exemplet alltså att vi har fått ett sänklod som anger hur Guds ord, sanna Guds ord är. Det är en tyngd i detta att få proklamera Guds ord och tala om för andevärldens första och väldigheter. Och för oss själva och stå på detta att Gud är trofast och han kommer att upprätta allt i enlighet med sitt ord. Han älskar Sion mer än någonting annat och han kommer att upprätta sitt folk genom detta. Så det har varit mitt motiv och min kallelse att få leda människor hit och ha böneresor så att säga. Och under de här sista 5 åren har jag fått göra cirka 15 sådana resor med små grupper som vi har då bett både här i Jerusalem och runt om i vårt land. Jag kommer att hyra den här resan också, en minibuss, och åka runt och beda för gränsen och annat. Så det har varit en kallelse som jag har fått av Herren. Ja, vi har ju varit tillsammans vid flera sådana här resor. Ja. Så att det är den här resan är exempel på en grupp som jag är med då och åker runt och beder. Jag tycker det är fantastiskt att höra detta. Vi har ju varit tillsammans, som jag sa, vid flera sådana här resor till Jerusalem och till Israel. Det är någonting också som jag tänker på, som vi bad där inne då vi haft en stark bön. Då man ställer så här, då kommer det till mig så här att Gud kommer att ha en reningskälla. Och reningen måste börja utifrån Israel. På grund av att Israel idag inte känner Messias, deras enda hopp,
så har det kommit mycket orenhet, mycket mörker. Jag hörde att det är 80 000 aborter i Israel. Det är smärtsamt. Och denna stad där Messias ska ställa sina fötter, så försöker Satan att förstöra. Men vi har alla dessa lögnmakter måste vika. Och det är därför jag uppmuntrar idag förebedjare från Sverige att komma, precis som du hörde här Bengt. Gud har lagt en kallelse i hans liv att samla grupper som kommer in och ställer sig i gapet. Det är många turistresor, och vi tackar Gud för alla turistresor som kommer till Israel. Men vad vi saknar idag, det är bönemänniskor. Jag minns hur Gud började tala till mig då jag sitter och lyssnar på ett möte med Goldberg, Herbert Goldberg, då han var i Sverige. Under det mötet, då säger Herren till mig: du ska börja med förebedjar. Res upp förebedjar för Israel. Ni ska åka på böneresor till Israel. Det var på det viset jag började ta kontakt med Bengt. Och sedan är det fantastiskt hur detta, det är precis som jag sagt, det drabbar en. Det är ingenting som vi tar själva, för vi vill uppfylla någonting. Då ändetiden närmar sig och vi ser hur slutstriden närmar sig, då är det inte Rom vi ska samlas kring. Det är inte någon falsk, utan det är Jerusalem som är staden. Det är rötterna vi ska hämta ifrån Jerusalem, Israel. Så jag tycker det är en stor Guds nåd att få vara med i det skeendet. Jag har också med, vi har också med oss en grupp härifrån. Kan ni komma in? Vi har också med oss en grupp ifrån Sverige. Och kan ni komma fram? Vi har också med oss en grupp ifrån Sverige. Och jag skulle faktiskt vilja i detta höra hur ni ser och hur ni tycker det har varit den här resan, och hur ni ser vikten av bedjare. Vi har ju bland annat en syster från Norge, hon som är gift med Harald, som är vår tv-producent här. Och jag ska börja här från Norge först och fråga hur du ser av vikten om att Gud tar förebedjare till Israel. Räcker inte bara sitta i kyrkan och bedja? Måste man åka hit, kanske någon frågar? Liksom jag ser det, så är det viktigt att du må vara här för att känna vad det är som sker och pågår. Också vi lär Jesus att känna i vandringen med han genom våra liv och gärningar. Där vi bor så är det också viktigt att vara till stede i Israel för att känna hur vi ska behovene och nöden och delta. Det där tycker jag stämmer mycket in, och det är tack för det. Man måste vara på platsen för att känna. Jag tänker till exempel på Kjell Sjöberg. Under tiden som alla i Sverige känner till, under tiden han fick vara med, han åkte runt på olika platser i jorden och var mycket i Israel och tog böneteam. Kjell sa alltid, jag hade mycket nära relation till Kjell, och jag fick mycket ut av den mannen. Han sa att alltjämt så är det bedjarna som kommer först, sen kommer evangelisterna. Men det är bedjarna som banar upp försoningsvägen. Och det står ju faktiskt som så. Du sa också i Jesaja 35 står det väl. Om en försoningsväg. Och jag tror att det är bedjarna som banar en försoningsväg. Där de plockar bort stenarna. För det är många stenar idag som vill hindra försoning.
Men nu samlar Gud bedjarna för att plocka bort stenarna. Det är ett folk som vill ödmjuka sig inför Gud, inte stolt, självcentrerad och söker egotrippad, utan vi ställer oss i gapet. Jag har också en kär syster här ifrån Sverige. Vad är det du heter? Eva-Britt. Du, Eva-Britt, jag vet ju, du är ju en bönekrigare. Och hur ser du faktiskt på det här om att komma till Jerusalem av alla platser och bedja? Samma plats som Jesus gick på. Men varje ort som du fot beträder, det har han gett oss. Mm. Det är så viktigt att vara fysiskt på närvarande. Mm. Och som du säger, vi tillhör ju liksom flygvapnet, kan man säga, i ett krig. Vi måste inta i andevärlden innan evangelisterna kommer sen och tar på markplanet. Så röjer vi stenarna, det som sker i anden, så att Guds ande kan komma ner och överbevisa människorna sen om synd, rättfärdighet och dom. Och särskilt här nere, där det hela slutstriden kommer att äga rum igång. Amen. Ja, det var bra det där med flygvapnet. Vi tillhör en armé här. Och det är fantastiskt hur Gud formar den här armén. Jag har också en annan syster här som är också en bönekrigare. Jag har känt henne många år. Gud välsigna. Vad är det du heter och kan du berätta hur du ser om detta ministerium? Jag heter Ann-Marie Friman och kommer då från Hallsberg, Sverige. Min anledning till Israel, det backar tillbaks 77. Då Herren som en glädjeöverraskning bjöd mig möjligheten att komma hit. Och då la han också ner i mitt hjärta en kärlek till Israel och bedja för det. Och sen har jag haft möjligheter ett flertal gånger att återvända. Och också tillsammans i böneteamet här. Och det betyder oerhört mycket. Och min glädje inför den här resan, det var det ord Herren hade gett mig att bana en väg för Herren. Bana en väg för Herren. Och det ligger på mitt hjärta. Och det betyder också för Israel och för oss som medmänniskor att vara med och röja hindren ur vägen. Mm. Så Herren får sin väg fram. Både med oss individer, men framförallt med sitt folk. Det är därför vi är här. Guds frid över dig, Jerusalem. Då vi talar om det här röja hindren ur vägen som du nämnde om. Jag nämnde också om det om försoningsvägen och det är stenar på den här vägen. Det är en man som jag tycker mycket om, som har tagit upp mycket om det här i sin bok Bed om Tom Hess. Som har ett bönarbete också här i Israel. Och vi kommer till att vara med där också på det bönecentret som han har där. Men en del stenar som vi har bett om här. Du nämnde någonting här om en del som vi började att bedja där. Hur är det, Bengt? Ja, jag förstår inte riktigt frågan, men stenar finns det ju gott om. Nej, men då vi nämnde... Du, nej. Ja, det är många stenar i Jerusalem. Men vi höll på att bedja här om falsk bland hur falsk fred. Hur stoppar upp, hur det är bara... Du nämnde ju om detta om sten som vi bad mycket kraftfullt där. Och jag bad också för en annan sten och det är frälsning för araberna. Det kommer det att bli en försoning då jag talar om Israel, jag talar inte bara om judarna. Jag talar om hela Mellanöstern. Det står i Jesaja 19 att det ska bli en banad väg. Assyrien, Egypten och Israel. Och vi ser faktiskt vad det är platserna som Abraham banade. Han gick där och banade farväg för en försoning som kom att bli. Då han kom ut från Egypten så gick han i Assyrien. Så jag tycker jag måste säga en sak, mina vänner. Att det ligger mycket starkt på mitt hjärta och just detta om hur arabernas frälsning, hur islams ande har hindrat dem att se Messias. Nej, hon har fart, men det var en dag.